Ja, mina största risker i det nuvarande jobb jag har nu, det är faktiskt att ta mig till och från arbetsplatsen. Och det är ju för att det är så otroligt mycket tung trafik. För att minska riskerna där och för att kunna ta mig tryggt till platsen så börjar jag ju idag med att konstatera om det är hart eller inte. Är det hart, ja men då åker ju broddarna på innan jag går hemifrån. Och hålla mig i trappräcket började jag faktiskt med för väldigt många år sedan. För jag fick någon idé att jag tänkte att när jag är 80 år då ska det vara lika naturligt som det är idag att sätta på sig säkerhetsbälte och hålla i, för jag tänker inte ramla i en trapp. Sen när jag går där det är trafik så försöker jag väl att läsa trafiken. Försöker att titta och konstatera var är den trucken på väg till exempel. Att jag går ju inte över en väg om en truck är på väg. För jag vet ju att med de tunga laster som är så är det inte bara att stanna. 12 år sedan så hade vi ett koldioxidutsläpp. Där jag blev uppringd tidigt en lördag morgon. Och ombads att komma ner för att ta hand om kontakter med anhöriga och personal. Vi visste inte då, det var ett helt skiftlag som hade blivit skickat till lasarettet och vi visste inte utgången. Och den känslan att inte veta vad jag skulle meddela anhöriga och vilka svar jag skulle få från lasarettet, den var vedervärdig. Den gick bra och jag säger att den gick bra mycket tack vare personalens kunskap i att hantera krissituationer. De var vana och de var tränade i att hantera gasollarm. Hade de inte varit det tror jag inte jag fått den utgången. Det här har lärt mig att vara väldigt ödmjuk och framförallt vara väldigt medveten om att vi har inte hittat alla risker än. Vi är inte ens medvetna om alla risker än. Arbetsmiljöarbete har förändrats otroligt mycket på de här åren som jag har jobbat här. Det har gått från att vara något nödvändigt ont till att man ser att det är en enorm vinning. Såväl för företag men också för alla medarbetare att ha en bra arbetsmiljö. Tänk genuint, äkta. Vill jag jobba säkert? Vill jag att mina arbetskamrater jobbar säkert? Finns den känslan i hela kroppen, då tror jag vi kommer dit. Om den fanns hos alla människor, då kan vi jobba säkert. För din säkerhet, håll ordning, håll i dig, håll koll.